Ja, vad gör vi nu då? Ja, nu ska vi ta och kasta oss över de där gulliga pandaungarna. Alltså, när jag säger pandaungar, det är två röda pandaungar som föds på djurparken Nordens Ark i Hunnebostrand. Vi säger god morgon till Eva Wikberg, zoologisk chef. Ja, god morgon. Ja, hur vanligt är det att röda pandaungar föds i Sverige? Alltså, det är ju inte så vanligt eftersom det inte är så många som har röda pandorna. En raritet helt enkelt. Men om vi ska börja med först bena ut då, för att när vi ser bilder på dem, de är väldigt söta, det kan vi slå fast. Men det ser inte ut som en panda. Nej, alltså de är egentligen inte mer pandor än de är släkt med tvättbjörn. Så att det är ett lite felaktigt namn kan man säga. Vi har bara döpt dem till det. Vi ser bilder på dem och konstaterar, som Martin sa, väldigt gulliga. Vad kan du berätta mer om dem? Hur mår de? Alltså, de mår jättebra. Hon är lite mindre än hannen, vilket gör att från början så är man då lite bekymrad där det är en konkurrens. Men hon ökar vikt som hon ska, och även han, så att de mår jättebra. Väger inte ens ett kilo? Nej, de är så små. Liten pjäs. De föds väldigt outvecklade. Okej, så allting sker då liksom utanför livmodern i utvecklingen, eller? Nej, jag skulle inte säga att allt sker utanför livmodern, men de är väldigt små. Så att det är först om några veckor de börjar lämna boet. Mm. Och börja slå upp ögonen och sådär. Men du, vi förstår att den röda pantern är starkt hotad. Beräkningen visar att det bara finns runt 2500 kvar i det vilda. Hur viktiga är de här ungarna då för arten, skulle du säga? De här ungarna är viktiga på så många sätt. Alltså inte bara för att de har fötts, för det är naturligtvis viktigt. Men det är också viktigt för vi bedriver två bevarande projekt tillsammans med Red Panda Network på plats i Nepal. Och med de här ungarna så kan vi prata ännu lite mer om det projektet och sprida mer kunskap och engagemang, för att pandan är faktiskt en art där jobbar vi nu, gör vi någonting nu, så kan vi kan rädda dem. Mm. Bra, vad bra. Tack så mycket för att du var med och berättade om detta, Eva Wikberg alltså på Nordens Ark. Mm, vi ska nu